Tage Danielsson läser 1467. Det som inte fick hända. Det var en gång, så som alla sagor börjar, en liten fiskare på en obetydlig plats i det kalla nord. Han kallades gäddfiskets clown eftersom han ständigt förkastade de nya rönen och tjurigt satt i sin lilla tvålkopp och jagade smågäddor. Han tjatade ständigt om att dö som tidernas mäste gäddfiskare och blev därför en lätt måltavla för fiskets storfräsare. Inte sällan ströp dessa storfräsare motorn in till clownens tvålkopp, vilket föranledde clownen att fråga: "Men farbror, varför har ni så stor båt?" "Det är för att jag ska kunna bärga de största gäddorna", svarade storfräsaren. "Men varför har ni så stor motor?" "Det är för att jag ska kunna ta mig till de bästa grunderna och djupkanterna snabbare." "Men varför har ni så dyrbart ekolod?" "Det är för att jag lättare ska kunna finna de största gäddorna som finns att fånga. Och om du bara följer med mig så ska jag lära dig allt jag kan." "Ja, jag ska lära dig att fiska gädda på riktigt", sa storfräsaren med emfas. "Men jag trivs mycket bättre här, där jag får dra mina smågäddor och vara mig själv", sa clownen. "Som du vill, men när du lämnar vassen kommer också de större gäddorna", sa storfräsaren och skrattade ett triumferande skratt. Sedan maxade han båtmotorn och drog iväg i en sådan hastighet att tvålkoppen guppade i flera minuter efteråt. Ja, storfräsarna skrattade gärna åt den lilla gäddfiskarklownen. Men det fanns en sak som storfräsarna ogärna talade om. Och det var risken att en duglig gädda en dag skulle passera i gäddfiskarklownens grunda vatten och att han skulle råka kroka i densamma. Risken var förstås liten, ja nästan obefintlig. Det var någonting man kunde skratta åt bland vänner och ta sig en bärsa på. Men oron försvann aldrig, och en dag blev det som det så ofta blir med sannolikhetslära. Det som inte fick hända, det hände. Ja, då avslutas fiskesäsongen här. Kanske inte idag, men de närmaste dagarna i Bobesund. Och dagens första krokning den 1 november kan jag bara säga. Hoppsan, det är en sugga. Som kör omkring riktigt jävla bra här nere. Och båten den får bara följa med. Den känns inte så jävla lång, men typ 2 meter bred. Undrar hur den sitter dock. Och det är lågt vatten just nu, men får jag upp den här så kan jag ju säga att det sänks med en halv meter till. Den här är ganska okej. Frossan gör sig på mig lite grann här. Jag har inga egentliga tippningar på vad den här kan väga, men ja, minst 9 väl. Ja, nu har vi fått se skuggan om här tillräckligt mycket. Jag ska försöka rodda lite grann i båten och den här ska då inte land med i alla fall, kan jag säga, lugnt. Oh, herre jävlar. 1467, 120 cm lång och 60 omkrets. Tamme satan, nu kan jag sluta fiska. Storlek alltså. Ja, nu ska sådana här gå och släppa tillbaka också. Jajamän, han simmar iväg direkt till stranden. Tack och lov att det var november, 1 november.
Ja, jag har ett jack i fingret här, men det tar jag mer än gärna som minne av det här. Helvetes jävlar. Jag tänkte efter 11,41 kilo att ja, nu behöver jag aldrig jaga storlek mer, men efter det här så är det ännu mer uppenbart. Jag kommer aldrig att få en sån där jädda igen resten av mitt liv. Och i Bobysund av alla ställen. Alltså det är inte möjligt. Personbästa. Hur jävla sinnessjukt. Åh, herregud. 60 centimeter omkrets. Den var lika hög som långt, han med fan. Vad finns att säga? Så jävla sinnessjukt. Det blev Torbjörn Anderssons gamla käpphäst från 90-talet. En Rappalaminosbon träkrok med guld grön som blev jäddans baneman. Ja, vem hade kunnat tro det? Det absolut bästa var att det inte var på trolling utan på kast utanför bron i Bobysund. Som man brukar säga, pros may cry. Ja, gott folk, då är vi framme i ögonblicket, eller milstolpen som jag hade räknat med denna dag. Nämligen gädda nummer 4 den här fisketuren. Som är den 17,000:e gäddan i min karriär totalt. Då hade jag tänkt att det här skulle vara, att gädda nummer 5 skulle vara den 17,000:e gäddan. Men jag hade räknat en gädda för lite i juli, tror jag det var. Nej, augusti. Så nu blir det inte att jag avslutar säsongen på jämnt 17,000, utan jag måste ha en till som gör att jag får 5 gäddor i november och därmed har en första pikometer flawless. Alltså att jag har uppfyllt alla månadsmålsättningar. Om jag hinner det i afton, det är frågan om, för nu börjar det bli ganska mörkt och kyligt. Men jag ska försöka i alla fall. Det här var alltså aftonens fjärde gädda på 1,23. Ja, det tog en timma denna onsdag den 2 november. Men efter en timme ganska precis så kommer hipp som happ säsongens kanske sista gädda. Det här är ju den 5 i november. Den 1220 totalt för säsongen och den 17,001 i karriären. Så jag börjar räkna 1998. Och ja, det är en dag som påminner en del om vinter i alla fall. Snön faller här och ja, efter gårdagen så kan man inte annat än vara nöjd den här säsongen. Det har ju varit, jag har fått mitt livs största gädda, mitt livs minsta gädda, mitt livs näst största abborre, mitt livs första id. Sprängt 100 vallen antal gäddor på samma fisketur, 105 stycken, 14 timmar. Ja, det är väl höjdpunkten den här säsongen och i och med den här gäddan på 0,65 så ser den här säsongen som nästan till avslutad. Det kan ju bli det här tomtefisket på julafton, men jag vet inte hur, man vet inte hur temperaturen är just då, men det blev inte för 2 jular sedan, men det blev förra julen, så vi får se vad som händer där. Ja, jag tror jag tar upp den här gäddan. Det blir långt till nästa måltid för katten där hemma, så lite olyckligt slut för den här gäddan, men det viktiga var att den på 14,67 fick simma vidare igår. Så jag säger over and out här i Bobysund när vintern börjar göra sig lite påminn den 2 november. Over and out. Men du ser mig aldrig som den jag egentligen är. Jag har lärt mig bli bara ibland. Ska jag få förbi